Hi. Hello, hello. Kolla, han kan de där grekdansarna. Han har varit på sånt en annan gång. Här tar min hand av min hand. Här är den ena. Sjung lite Anna. Ställ dig upp i bilen. Var längre bak, Jocke. Ställ dig upp och dansa. Längre jag ställa bak. Dig upp. Längre bak. Vadå? Ska jag ställa dig upp? Var där borta. Nej men, hallå, då kan ju inte jag ta på. Jocke, du ska gå längre bak. Hej, är du dvärg? Ah, nej.